Ja, men tjena på det. Hej, det är Dominique från Svenska Hollywoodfruar. Ja, men tjena på det, hur är läget? Det är bra, jag står här vid min brygga. Fy fan, hörru. Jag håller båtar här. Ja. Jag har äkta guld och röker gula blend. Åh, fy fan alltså. Jag har guldskor också. Oj. Guldsnask alltså. Ja. Fy fan. Hon står här vid bryggan. Båten heter Prins Carl Philip. Åh, fy fan. Det är en sån kajuta. Den är 15 hästkrafter. Yes. Okay. Det är 15 våningar. Och, 15 våningar? Jajamän, den står där borta. Det är en dålig båt. Den är större än Viking Line. Det är så mycket förlis, så ni anar inte. Okej. Men vi pratar inte om pengar, vi som är rika. Vi pratar inte om pengar. Nej, men precis. Vi pratar om barnen. Vi pratar om barnen. Oj då. Ja, det är som crackhosta. Nej, men det pratar man inte heller om. Alltså, vi rika, vi tar ju lite fina droger. Mm. Ja, det är lite bättre. Okej. Så blir det ju. Ja, men precis. Ja, men det blir så faktiskt. Mm. Alla är så avundsjuka på mig för att jag har så himla gott ställt. Ja. Det är ju liksom... Hur mycket har du på banken? 543 triljoner. Men man pratar inte om det. Inte prata om det. Men jag har 543 triljoner. Okay. Men nu sa ju du det ändå. Nej, jag har inte sagt något. Nej, du har inte sagt något. Kom en pelare här. Ja. Här är jag. Här är du. Ja, hej. Dominique från Snabel. Från Snabel. Oj. Oj, ja, vi hör här. Det är ju kontentan av ett hårt, rik levande liksom. Krackhosta med prostatapuck. och ryggproblem, ja. Min läkare har skrivit doxyferma. Det heter det så här? Ja, precis. Snortar du den då, eller? Ja, nej, jag skjuter den. Inga problem. No problemo. Eftersom jag är rik så... Men nu får man inte prata om. Nej. Prata om att man skjuter, för det är fult. Ja. Och så får man inte prata om att man är rik. Men jag har 543 triljoner på banken. Okej. Okay. Jag skjuter. Ja. Vad skjuter jag nu igen? Ja, men vad är det du skjuter fram? Jag skjuter på båten. Vad menar man skjuter? Kolla här bryggan. Ja, skiter jag också. Ja, du skiter också. Ja, man blir så bajsnödig av vissa droger. Ja, men precis. Det är så jävla ljust. Alltså, ditt ansikte blir mörkt. Jaha, nu. Okay, ja, verkligen. Kolla min gussiklocka. Uff, gusse. Äkta gussi. Är gussi från 40. Prada, man har en Prada kavaj här. Med aska på. Med aska på. Askan hamnar på fötterna. Ta emot askan. Ja. Ta emot mig när jag faller. Ja, men så blir det. Dominique Forsenabel hälsar tack till alla som är mina vänner i all evighet. I evighet. En god sekund. Evighet. Tack. Vad står det på tröjan? Love pink. Vem älskar inte pink liksom? Love pink. Think pink. Think pink and think twice. Hej. Är det dem eller? Ja, är det där festen ni alltså? Nej, det är fest. Jo, det är fest nu. Wow. Du har stort hår på skallen. Här hår? Ja, men ta tag i det bara. Vart är det? Där. Där, fick tag i det. Ja. Fan, har du råkat ut? Vad är det här nu då? Här står någon och vinkar. Ah, hej. Hej. Är det var? Okej, men vi överlämnar det då. Hej, Victor. Vi överlämnar här nu. Ja. Tack, hej. Hej.